Jaha, välkomna ska ni vara då till Radio Howdy, en extremt extra utsändning utav en nyhet ifrån Radio Howdy. Jag sitter här, John Howdy. Det här är söndag idag när detta spelas in och jag har just hört kyrkklockorna här i Östervåla, eller som jag alltid brukar säga, att kyrkklockorna ringer. Och det innebär att det ringer för sagostund för stora och små. Och den som skrattar i bakgrunden här åt just detta skämt, som jag visste han skulle skratta åt, det är naturligtvis Anders Hesselbom. Hej på dig du. Tjena, tänkte du ut att nu ska du säga någonting som jag tycker är roligt? Ja, jag tänkte det. Någonting med kyrkligt, någonting med religion att göra. Alltså, nu är det så här, nu sitter vi här va, och pratar i den här mikrofonen här igen. Här. Det är söndag. Nu är det lite halvdåligt väder ute, så att jag säger det att ni som lyssnar på det här nu, om ni nu sitter ute, eller det gör det kanske inte ut, ni är förmodligen inomhus och det regnar är någonting sånt där under er semester och tycker att livet är ruttet. Det är så här att i förra avsnittet, vad hände då Anders? Ja, vi sa väl att Radio Howdy som är ett projekt, vi stänger butiken och så lyssnar vi på om vi får någon feedback på grund av det. Och jag reagerade speciellt på att vi hade fått lite utpressning också. Alltså vi har ju fått feedback så det bara står härliga till oss. Alltså, ja, innebär vi, ja, har ju fått, jättekul. Alltså, när programmet kom ut i tisdags, alltså, det är inte många dagar sedan, så var det vad ska vi säga, vi var nerösta både med mail och även på, inte så många kanske som skrev på vår hemsida radiohowdy.se, men däremot har vi fått väldigt många tweets. Och det här som du säger, utpressning, vad var det för någonting? Här hoppar jag till också, jag tänkte, nu måste jag göra någonting åt den här saken. Var det inte åtminstone två stycken som oberoende av varandra hade skrivit att de går med i Svenska kyrkan om vi lägger av? Ja. Det kan vi ju bara inte ta. Tre stycken. Tre stycken. Var det till och med. Ja, det dök in en alldeles nyligen på Twitter också. Tre stycken. Oj, oj. Förstår ni vilket allvar det här är? Jag förstår vilken press vi får på oss själva. Ja, visst. Som du säger, det här var ju ett projekt va, vi skulle göra någonting här. Och det är egentligen, vi har inte hört någonting negativt. Det var bara en person som jublade och tyckte det var jättekul. Han gjorde en direkt en sån där hashtag till en viss barnprogramledare som driver en podcast som heter Crazy City någonting sånt där. Och där det stod att haha, ännu en skeptisk podcast har gått i graven. Och då ska jag tillbaka att Radio Howdy är ingen skeptisk, urskeptisk podcast, utan det är mer ett underhållningsprogram. Du John, att vara skeptisk är en del av livet, så även om vi gör underhållning så kommer ju skepticismen att lysa igenom, och det är den sunda inställningen till livet som man kunde hoppas att alla borde ha. Precis. Och då att jag tänkte också bara det, att den här personen tyckte att det var så otroligt roligt att vi skulle lägga av. Haha, en skeptisk så här va. Och sen när folk började hota och många kom, snälla kom, och en del var väldigt som att de kände att snälla kom tillbaka och så vidare. Så här, vad har vi bestämt oss för? Anders, berätta, vad är det som händer? Jo, vi bestämde att vi kör en period till och vi släpper nästa avsnitt av Radio Howdy den 31 juli. Yay! Yeah! Ja, okej, okay, så vi kör igen alltså i tanken då. Ja, vi kan inte, vi måste böja oss för majoriteten, som det heter så vackert. Och det är faktiskt bara en som tyckte att det var jippie hej och hoj och gjorde saltomotaler och sånt här, medan övervägande kloka och underbara människor som lyssnar just på Radio Howdy ansåg att det här är ett fruktansvärt svek mot dem, att vi kommer tillbaka och vi ska köra live-tweets, vi kommer köra telefonsamtal. Ja, telefonsamtal. Och vi ska försöka också att fixa det här med under sommaren här, det här med video, så att ni kan få se just oss. Om det nu är någon som verkligen vill se oss sitta och babbla, jag fattar inte. Det har kommit sådana frågor. Alltså, kan ni inte komma och kan vi inte se när ni sitter och pratar? Och tänkte jag, men herregud, nu är vi där igen. Herregud! Vill ni verkligen se oss sitta och prata? Ja, vi kan ju försöka. Det är nog kul att titta på när vi sitter där. Två medelålders herrar som sitter och dreglar i mick i stort sett. Jag vet inte om det är så himla kul. Men däremot gott folk. Ja, däremot gott folk. Som en fågel Fenix som knappt har eldats upp och blivit aska, så återuppstår alltså Radio Howdy. Radio Howdy återuppstår på den tredje dagen. Det är nästan tre dagar sedan Radio Howdy kom ut och vi bestämde oss redan för att vi ska uppstå. Är inte det här fantastiskt, så säg halleluja.
tack vare våra underbara lyssnare som ger så bra feedback. Stort tack för det. Och det här blir som sagt ett specialavsnitt utav Radio Howdy, bara en extra utsändning. Jag hoppas att ni förstår att vi ville bara dela det här med. Först tänkte vi så här, ska vi twittra ut? Men vi fortsätter. Så tänkte vi, nej, men det är inte alla som har Twitter. Ja, men ska vi lägga på en YouTube-kanal? Nej, det är inte alla som har YouTube kanske. Men det är en del som prenumererera på den här också och så vidare. Kanske vi vet vad det är som händer och så vidare. Och då, vi kör alla kanaler. Vi kör alla kanaler vi kan. Ja. Yeah. SVT, TV4, kanal 5. Alla kanaler vi kan. Ja, just det, förlåt. Det är ingen som inkluderar inte SVT och TV4. Inte TV4 i synnerhet, The Cold Reading Network. De vill inte ha med oss att göra. Gott folk! Ja, då får man önska en trevlig regnig sommar. Ja, det är väl det vi får ha, va, på något sätt. Huvudsaken är att vi umgås, har trevligt med varandra. Så vi tar helt enkelt bara, då blir det helt enkelt så att vi tar bara någon helgs paus ifrån Radio Howdy. Och så sedan den 31, eller i varje fall i början på slutet på juli, början på augusti. Vi ska inte säga för mycket redan nu, vi vet inte var vi är någonstans just då. Men förhoppningsvis i varje fall så kommer vi ut då den 31 med nästa avsnitt av Radio Howdy. Och då, mina vänner, då får ni höra den här signaturen som låter så här. Ha en skön sommar nu allihopa! Hej då! Hej!